Se dokumentären om råttorna i Klaras soprum. Kan man se på en gång att det är ljust, vilket tyder på att det råder aktivitet här inne. Får se om vi hittar någon. Fräscht. Ja, det var inte så. Nu blir det liv här. Åh, fy fan, alltså. En, två, tre. Jag tyckte jag såg en där borta också. Men nu är ju sopkärlen inte så överfulla som de kan vara. Och när de är det så är det ju mycket, mycket fler. Sparka. Åh, oh, där var en till. Fräscht. Ja. Nej, men så några hyresgäster finns det som man inte vill ska vara här. Ja, nu plastar det till någonstans. Där borta sprangen. Ja, så ser det ut. Hej då.